Ja, panelen är sprudlar av glädje i firandet här över det ytterligare det svenska guldet i slalom. Frida Hansdotter i morse. Ja, alltså, trots ert samhällsengagemang kan även glädjas åt sportframgångar. Oerhört. Ja, nej, men det är jättekul. Ja, men det är bra på morgonen när det kommer så man hör, man vaknar upp och först när man hör att Sverige vunnit guld. Det är bra liksom, vitamininjektion på morgonen faktiskt. Mm. Istället för att kolla vad Trump har sagt under natten. Ja. Verkligen. Det är ju alternativet. Ja. Ja, men det är ju, sen är det ju så, vi blir ju aldrig så nationalistiska som under internationella sportevenemang. Och så då är det, blir vi plötsligt medvetna om att ja, men Sverige, heja Sverige säger vi. Och det spelar ingen roll heller var idrottsmannen eller kvinnan är född eller någonting sånt där, utan det finns någonting väldigt enande. Är det någonting positivt? Ja, absolut. Ja, men då känner man verkligen, även om man är globalist så är det plötsligt nationalstaten som rycker till inom en. Det är ganska märklig känsla. Men en fin del av den. Ja, det är tungt. Jag ser en bild, det liksom rycker till en nationalstaten. Ja, men det är lite skall där. Jag kände det när Kalla vann här, var hon någon gren där, vilken det nu var. Hon vann i curling, just det. Nej, inte curling. Jag skojar bara. Ja, herrarna ska ju curla i eftermiddag. Ja, hur som helst, ni får en chans att kommentera mer sport mot slutet av den här panelen. Då handlar det om ÖFKs förlust igår. Ja, eller kollaps kanske vi ska säga. Ska vi enas om ett ord? Men Östersund igår innan vi går förlust vidare. Tycker jag ändå. Förlust är den bättre. Chansen finns snabbt. Det var väl kvar chansen. Men annars har ju många kommentarer i veckan handlat om Moderaternas migrationsutspel. Och Elisabeth Svantesson satt bland annat i Agenda i söndags var det redan. Och försvarade den lite tuffare inriktningen. Och vad handlar det här om? Ja, alltså, jag tror ju att det finns flera delar i detta. I grunden så handlar det om att alla partier, exklusive Sverigedemokraterna, har under en tid nu försökt hitta egen mark under fötterna. Vad tycker vi i de här frågorna som uppenbart för med sig uppenbara möjligheter men också ganska mycket problem? Hur hittar vi en modell som funkar? Och sen finns det naturligtvis i svensk tradition alltid en slags dra ut allting åt ena hållet, springa jättesnabbt dit och sen springa åt andra hållet. Så det är klart att här nu, jag vet att det som senast nu blev diskussion var att vi vill tala om invandringskostnader. Och det är ju så att säga en slags retorik som SD har liksom varit ganska känd för att tala om. Och jag tror att bekymret här är väl kanske att det är inte en naturlig diskussion att kostnader måste vara så laddat. Därför att politik nu är inne i ett valår. Alla kommer att strössla ut vallöften och prata om pengar. Vad saker och ting får kosta. Så att det är ju det är så här, Sverigedemokraterna har ju kidnappat en diskussion som Sverige skulle samtidigt behöva få. Men är det dolda, är det här också ett sorts vallöfte? Är det inte det? Ja, vallöfte, det är ju uppenbart att det är valår och att det är dags att positionera sig. Och framförallt då är det ju en markering för de väljare. Det var oerhört många moderater som lämnade för Sverigedemokraterna förra valet, om det var uppemot en halv miljon. Och det är de som man vill såklart locka tillbaka med såna här utspel, att tala om kostnader till exempel. Det är ju bara att titta i budgeten för att se på kostnader för integration och så vidare. Så att det är liksom, det är också det här fake news tilltalet som jag ogillar hos Elisabeth Svantesson, som att det skulle finnas en, att man skulle försöka dölja de här kostnaderna, fast de finns liksom där, men det är ju intäkterna som är svårare att redovisa vad en människa bidrar med i längden. Den typen av röstfiske som du är, kostar det någonting? Alltså på ytan nu så kostar det någon sorts spricka i alliansen mellan Centern och Moderaterna. Ja, men spelar det någon roll egentligen? För att ska man... Ja, det har ju ett högt pris. Alltså när hon går ut och säger det där med redovisa kostnader. Jag tycker Centerpartiet har rätt när de säger att det bidrar till att stigmatisera eller skuldbelägga praktiskt taget stora grupper av människor. Och jag, när det gäller Moderaterna, alltså det är inte bara röstfiske som det handlar om, utan det är något internt som äger rum här. Det har gått väldigt bra ett tag här. De känner att de är uppe i hög fart på rälsen här och blivit fartblinda i det här fisket. Alltså. Det är något mer, det är något internt som äger rum. Nu har det gått bra, de har gjort 1-0 på den där första förändringen de gjorde. Nu tror de att de kör samma spelstrategi hela tiden. För mycket liksom. Är det oklokt? Jag tror att det är väldigt dumt för dem själva till och med i längden. Alltså. Därför att det finns en gräns där för hur länge det där funkar. Det är jag övertygad om. Men framförallt är det ju, alltså, jag tror att det gör stor skada.
Men du menar att det här handlar inte om ideologisk övertygelse, detta är enkom för att... Ja, alltså jag tror det är en sorts eufori eller fartblindhet eller berusning inom ett parti där man går längre och längre på något som verkar funka. Liksom. Kommer de vinna röster på det här, tror jag? Det vet jag inte, men jag ska säga att... Ja, jag tror att du har rätt i det, att partier som kan drabbas av hybris, det går över hela linjen och det beror på hur opinionsförändringen ser ut. Men sen ska jag säga, apropå det här med kostnaden då, att det finns ju en... Jag minns när vi hade den här diskussionen om resursskolor i Stockholm och barn med särskilda behov, så tyckte jag att det var rätt viktigt att få in den diskussionen. Vad kostar det oss, både människan som det berör, men samhället i stort, att ett barn inte får hjälp i tid? Mm. Det finns en prislapp på politik som är framgångsrik och på en som är misslyckad. Mm. Och det gäller integration som det gäller barn med särskilda behov, som det gäller äldrevård, som det gäller allt annat. Och den sortens diskussion behöver vi ha. Och sen är det klart att i det här fallet så finns en historia, det finns en laddning och det är ett minerat område. Men det är klart att om vi hade haft en mycket tydlig ansvarsutkrävning för vad det kostar att en människa som kommer hit inte kommer i jobb, kanske efter 10 år. Men hela vårt politiska system går ju så att säga emot den typen av uträkningar. Och i synnerhet i valår, därför att då kommer den som jobbar mest att få mest röster. Jag brukar alltid hävda att det är viktigt att redovisa kostnaderna för moderat politik att kosta Sverige. Jo, men det är klart att du säger det. Jag vill bara säga det. Nej, jag tycker det är viktigt att säga. Nej, men det finns ett problem med det här verkligen, att man stigmatiserar. Men politiken för att folk inte kommer in i Sverige är ganska kännbar. Som vi brukar säga.